Jag ska läsa en berättelse som handlar om ett spöke, om två djärva små tvillinggrabbar och en del andra personer också. Och det hela utspelar sig i England på ett gammalt slott som heter Canterville. Det här slottet var till salu och en amerikan som hette Hiram Otis kom dit en dag och sa att han och hans familj gärna ville köpa det. Han som ägde slottet hette Lord Canterville och han var en hederlig man som förklarade att det faktiskt spökade på slottet. Jag har själv inte haft någon lust att bo där, sa Lord Canterville, sen min faster, hertiginnan Bolton, blev så skrämd att hon aldrig blev så riktigt lik efter det att två skeletthänder gripit tag om hennes axlar medan hon höll på att klä om. Och jag måste påpeka för er att flera medlemmar av min familj har sett spöket. Och efter den här otrevliga händelsen med min faster och skeletthänderna så lämnade våra yngre tjänare slottet och min fru blev sömlös av alla de mystiska ljud som hördes om nätterna i korridorerna och biblioteket. Min kära lord, svarade amerikanen Otis, jag är beredd att köpa alltsammans, möbler och spöke inräknat. Jag kommer från ett modernt land och jag tror inte på spöken. För om det fanns spöken så är jag övertygad om att de hade visats upp på museum eller lanserats som stjärnor i showprogram. Jag är ledsen att behöva påpeka det, sa Lord Canterville led. Men spöket existerar faktiskt. Det är ett faktum som är bekant sedan 300 år tillbaka. Och tydligen har det lyckats motstå frestelsen att bli stjärnor i nöjesvärlden i ert land. Spöket har härjat här på slottet sedan 1584 och det visar sig alltid när någon i familjen ska dö. Ja, det gör familjeläkaren också, vad den saken beträffar, Lord Canterville. Men det finns inte, min bäste lord, några spöken. Och jag tror inte att naturlagarna tillåter några undantag för den brittiska aristokratins skull. Ni har verkligen en mycket enkel och uppriktig inställning, svarade Lord Canterville som inte riktigt förstod herr Otis sista yttrande. Men, tillade han, om ni inte har något emot att ha ett spöke i huset så är det ju bra. Men kom ihåg att jag har varnat er. Ja, så köpte då familjen Otis slottet Canterville och några veckor senare flyttade de dit ut. Fru Otis var en mycket glad och munter kvinna med en utmärkt kondition, god fysisk spänst och en oemotståndlig livsglädje. Äldsta sonen i familjen hade föräldrarna i ett anfall av patriotisk yra döpt till Washington. Något som sonen tyckte var synnerligen beklagligt, men det var inget att göra åt det nu. Han praktiserade på den amerikanska ambassaden för att bli diplomat. Han var blond och såg trevlig ut och han var dessutom en mycket skicklig dansör. Hans enda svagheter här i livet var gardenior och adelskalender. För övrigt var han mycket förnuftig. Dottern i familjen hette Virginia och en ljuv 15-åring med klar och frimodig blick i sina stora blåa ögon. Hon var en utmärkt ryttarinna och hade helt nyligen ridit en kapplöpning och segrat med 1,5 hästlängd, vilket hade fått den unge hertigen av Cheshire, han hette Cecil, att fria till henne ögonblickligen. Vilket bara hade till resultat att Cecils föräldrar skickade tillbaka honom till internatskolan igen. Nå, efter Virginia så kom de två tvillingarna. Två glada gossar som var fulla av bus och alltid hade skråmer och blessyrer i ansikt och på händer och fötter och knän. Ja, ni vet, de var precis som alla andra busiga grabbar i 7-årsåldern. Fast kanske lite busigare och mycket modiga och inte alls lättskrämda. Då flyttade alltså familjen Otis in
på Canterville.